Hej, här kommer en genomgång av övningsprovet som vi hade nu i måndags. Eller kommer att ha nu på måndag beroende på hur man är i tidsrymden. Jag tänkte göra en video med genomgång istället för att skriva massa saker för att det blir lättare så här och snabbare så här. Jag tänkte gå igenom talen bara, steg för steg och kommentera och lösa dem liksom. Om vi börjar med negativa tal och multiplikation. Vi har tre stycken negativa tal vi multiplicerar så det här kommer bli negativt totalt. Totalt sett 2 gånger 4 gånger 5 och sen minus gånger minus gånger minus. 3 stycken minus det blir minus, för 2 stycken minus kommer bli plus och sen plus gånger minus blir minus. Om vi multiplicerar ihop de här så föredrar jag att ta den här femman först, blir det lättare. 5 gånger 4 det är 20, 20 gånger 2 det är 40, så det här kommer bli minus 40. Så jag kan ta och skriva det också. Kommer jag ge mig en penna här. Bra. Det blir minus 40. Okej, nästa uppgift här då. Minus 1 upphöjt till 3. Det är minus 1 gånger minus 1 gånger minus 1. 1 gånger 1 gånger 1, det blir 1. Minus gånger minus gånger minus, det blir minus. Precis som här innan. Vi har två stycken minus som plus och sen är minus kvar. Så det är minus 1. Det är minus 1 gånger vad då? Minus 2 gånger minus 2. Det blir plus 4. Gånger 4. Och det blir alltså minus 4 i slutändan. Minus 4 är själva svaret här. Det här andra var bara mellansteg. Då ska vi se. 3 plus 4 minus parentes 4 gånger 5. Den första parentesen kommer inte påverka någonting. Så den kan vi bara ta bort helt och hållet. Vi kan tänka att det står en etta här framför en positiv etta. Och vi multiplicerar in den och tar bort parenteserna. Det är alltså 7 minus 2 gånger 5. 2 gånger 5 det är 10. 7 minus 10 det kommer bli minus 3. Minus 3, så här skriver jag. Här har vi en lite knepigare grej. Vi börjar med parenteserna. Minus 1 plus 3, det blir plus 2. 3 minus 1, det blir också plus 2. 2 gånger 2 minus 2 gånger 2. Det är 4 minus 4 och det är 0 det. 0. Den här då, bråkräkning och grejer. När vi vill addera eller subtrahera bråk så måste vi ha samma nämnare. Det finns ingen genväg. Och i det här fallet så kan vi förlänga till tolftedelar. Det vill säga vi tar det här bråket, förlänger med 3 och det här bråket förlänger med 4. Då får vi 9 tolftedelar. Då har vi plus minus 4 tolftedelar. Vilket blir då minus 4 tolftedelar. Och det blir... Vadå? 5 tolftedelar. Och igen, det här sista är svaret. Det andra här är bara mellansteg i uträkningar. Sen har vi en bråkdivision här. Då vet jag att delar har problem med fortfarande. 7 delat med 2 tredjedelar. Det är samma sak som 7 gånger 3 halva. Vi inverterar det här bråket som vi ska dela med. Och det är alltså, då får vi 21 i nämnaren. Täljaren, för fanken. Delat med 2. Alltså 21 halva. Och så här är det bästa sättet att svara. Man skulle kunna skriva 10,5 också. Det är inte lika snyggt. Det står att man ska svara i bråkform, så gör det. Vi fortsätter. Förenkla 3s minus 5 gånger s. 5 gånger s plus 1. Då tar vi hand om parentesen här först. Och multiplicerar den här femman så vi får 5s minus 5s. Glöm inte bort det här minustecknet. Minus 5s. Minus 5. Så vi har 3s, tar bort 5s, då får vi minus 2s. Minus 5. På det här viset. Här då. Här har vi en till parentes som inte behöver vara här egentligen. Vi multiplicerar in, tänk att det står en 1 här, multiplicerar in den, tar bort parentesen. Så 2x minus 1 plus en halv gånger 2 plus 3x. Så vi ska ta hälften av 2 plus 3x. Kan man multiplicera in 0,5 här. Vi kommer lägga till 1 och vi kommer lägga till 1,5x. Då har vi 2x plus 1,5x, det är 3,5x. Minus 1 plus 1, det blir 0. Så det här blir bara 3,5x. Okej, vi fortsätter. 4x plus 5, lika med 7x minus 9. Då samlar jag alla x på en sida. Ta bort 4x härifrån, ta bort 4x därifrån. Då har vi 3x kvar på högersidan. Jag lägger till 9 på den sidan för att bli av med den här. Då får jag lägga till 9 där. Så att vi har alltså här att det här är samma sak som att säga
14 är lika med 3x. Och det i sin tur är samma sak som att säga att x är lika med 14 delat med 3. Och det här är själva svaret. Okej, nästa här då. Det här är nog den knepigaste av alla. Här blir det först tvungen att lägga till 1 på båda leden för att bli av med den här minusettan. Då har vi 3 delat med x lika med 11. 3 delat med x lika med 11. Och det är samma sak som att säga, om vi multiplicerar med x på båda sidor, att 3 är lika med 11x. Och då får vi fram till slut att x är lika med 3 elftedelar. Och det här är svaret som du vill ha. För vill du ha x lika med någonting, då har vi löst ut x ut den här ekvationen. Okej, vi fortsätter. Funktioner. F av x lika med 10 minus 4 delat med x. Beräkna f av 2. Då ska jag alltså sätta in 2 istället för x här. Då kommer det här bli 4 delat med 2. Det blir 2. 10 minus 2. Det blir exakt 8. Här har vi en annan funktion. Y av x lika med 5 minus 2x. Beräkna y av minus 2. Okej, då sätter vi in minus 2 istället för x här. 5 minus 2 gånger minus 2. 2 gånger minus 2, det är minus 4. Ska vi ta bort minus 4, samma sak som att lägga till 4. Så det här kommer bli 9 totalt. 5 plus 4 blir 9. Okej, fortsätter. Här har vi en stor graf. Och vi ska, den heter tydligen s av x, den här funktionen här. Vad är s av minus 4? Det betyder att x är minus 4. Kollar vi där, x är minus 4. Där är funktionsvärdet minus 3. Då skriver det. S av minus 4 lika med minus 3. Och man kan sätta parenteser runt negativa tal. Det är alltid trevligt. Fast här blir det kanske lite fel. Du behöver inte skriva ut S av minus 4 lika med om du inte vill. För det är det som aktivt frågas efter det här. Så att liksom bara säga minus 3 är fullt okej. Okej. Linjära funktioner. Nu är vi in på det nya. Gud vad kul. Skriv upp en ekvation för den räta linjen som har K lika med 5 och M lika med 2. Ja, det är inte så mycket att säga här. Y är lika med kx plus m. 5 gånger x plus 2. Det vill säga alltså y är lika med kx plus m är den formen vi utgår ifrån. Det här är själva svaret. Här då. Här ska vi skissa grafen till en viss funktion. 3 minus 2x i koordinatsystemet nedan. Får se om jag kan göra med någonting här. Nej, det där går inte så bra. Här, vänta, vi har en linje här. Gud vad kul. Det här är alltså en linje som har, en funktion som har startvärdet 3. Börjar här. Och sen så går det neråt. För varje x steg framåt i x-led så förlorar vi 2 i y-led. Så vi börjar här. Och går neråt brant på det här viset. Så. Så typ. Och funktionen går här bakåt också. Man ska inte tro att den liksom inte finns här för negativ x. För det gör den med. Så det här är ett bra svar. Du vill ha en funktion, en graf även med, på negativa x-sidan här. Hur kan man hitta k och m-värdet för den funktionen om man fick funktionens graf? För en funktion borde det stå. Jag får ändra det i provet. Ska vi se. Då tänker jag säga så här. M-värdet kan man hitta här med skärningen med y-axeln. Där x är lika med 0 alltså. Och k-värdet kan man hitta genom att kolla hur mycket y minskar om man går ett steg framåt. Eller om man vill att man räknar ut delta y genom delta x. Det är ännu bättre att skriva så. Men jag kommer inte göra det. M-värdet kan man hitta att se var grafen skär i axeln. Det vill säga där x är lika med 0. K-värdet kan man hitta genom att se hur mycket y ökar, minskar när ökar faktiskt, bättre att skriva när x ökar ett steg. Ta delta y delat med delta x och man läser av då ändringen i x och y i grafen. Okej. Då tänker jag köra jättefort här för jag har en lektion som börjar alldeles strax. Ekvationen för y1, det är den här branta grejen här.
Den börjar på minus 1 och går två steg uppåt för varje steg framåt. Så det här är y lika med 2x minus 1. Och den andra börjar på 2. Y lika med, och sen går den svagt neråt. Minus en halv neråt. Går två steg framåt så går den ett steg neråt. Minus 0,5x plus 2. Jag får fortsätta videon senare. Vi hörs, hej!